inne på Samoaöarna. Klockan 12 på Nya Zeeland. Klockan 2 i Australien. Bangladesh och Indien klockan 19. Moskva klockan 22. England 01. Brasilien klockan 3. Klockan 6 i New York. Klockan 9 i Los Angeles. Klockan 11 på Hawaii. Och så lilla, lilla Nui med bara 1600 invånare klockan 12 imorgon, nyårsdagen för oss. Nu är det bara några få skälvande minuter kvar för oss här till tolvslaget. Och när det kommer räknar vi in de sista 10 sekunderna tillsammans. Farväl 2018. Välkommen 2019.